Helt bra, så var igen. Nu är det faktiskt. Nu är det 11:30 eller 1 minut efter halv tolv egentligen. 11:31 är den. Så här är det att nu inte packen jag faktiskt. Det är därför jag har min ryggsäck. Här faktiskt. Här är den. Faktiskt. Och det är därför jag ska packa. Faktiskt. Så det är därför. Så jag börjar med packa på en gång. Men jag är här i tiden. Nej, men trots det eller? Kanske. Men du ska nej. Du vänder med om du vill. Något annat. Men det var socker jag fick med mig. Har socker ute? Ja, det har jag. Jag tar dem i fall. Jag tar socker med mig. Här är min baddräkt som jag la upp en bild på Instagram. Här är den. Alltså, här är den. Det är ju bäst att du lägger den under såsen då. Jag gör det sant. Jag tar med mig såserna. Faktiskt. Jag vill tacka att jag passar på att säga en grej innan jag försöker packa här. Så här är det att den här vloggen är ju vanlig vlogg egentligen. Den här vloggen är det att ta redan dock. Nej, utan det är så här att det här var ändå bra för mig egentligen att göra. För en gång, jag har ju sagt att jag har en dator inne. Men jag har det. Men tiden är den datorn dock. Det är nämligen så här att när jag jobbar på internet på gården. Jag har inte tagit på mig om det. Jag får visa. Jag målar grejer. Här. Här är den. Faktiskt. Ja. Men här är den. Faktiskt. Jag och Tindra. Jag och min syster. Så jag har fått på finalen här. Nämligen. Jag kan se. En bild här just. Jag har en bild här i. Som jag tänkte. Vänta. Jag fick en bild här bara. Innan jag skjuter. Tacka. Just det, jag ser också att jag har mina bröder gjort givido. Jag ser att jag har lite med. Lite här just. Just det, jag ser också om det är. Vad heter det? Och Florida också, att jag var där i torsdags. I torsdags så var Victoria och Tindra i Florida. Ungefär sådär typ.
Faktiskt. Där. Oj. Där jag och min lillasyster Tindra. Det här är min kontaktbok i alla fall. Men det är om Arboda som jag ska göra faktiskt. För det är sant. För jag tyckte när jag gick där så kollade jag på en film som gick på bio nämligen. Så jag hette faktiskt nötkuppen faktiskt, den stora nötkuppen faktiskt. När vi tog och Tinnrik var på Aggegården så gick det en film på bio som heter den stora nötkuppen. Så minns jag den här vloggen. Nu försöker jag packa här. Det här är dagens outfit förresten, min sommarklänning. Och jag har också tights här. Här tightsen. Mina tights, min sommarklänning och min svarta jacka som jag har haft på massa på FB-disco förra gången. Jag har gått på sånt. Det är inte så mycket som packar egentligen. Maskerna kanske. Det är fredag va? Ja, det är det. Nej, jag säger ja. Det är ju måndag va? Ja, det är det. Det här är måndagsnattlinne. Faktiskt. Alltså här. Faktiskt. För det hade jag sett faktiskt om det att vi har kollat på den här filmen och att jag gick på bio för att kolla på dem. Det står att den stora rödskruppen. Faktiskt, så vi ser den här vågen. Och det var det pass bara att säga på en gång innan jag fortsätter packa här. Så här att... så här. Så är det också inte bara att jag har på... gå på bio med Aggården, utan vi har också varit i Ågrenska badet. Nästa gång är om det faktiskt. För vi har varit där faktiskt när vi har badat nämligen. När Victoria och Tindra har varit på Ågrenska badet med Aggården. Victoria och Tindra har varit på Ågrenska badet med Aggården. Så missade den där vloggen. Allt här kommer finnas på kanalen, faktiskt. Nu fortsätter jag packa här, men jag kommer att vakna och redan här ute, vad händer jag grejer? Sen gick min tid i fat, kanske. Här är den. Och här är min medicindosa. Jag vet inte, då ser jag inte. Faktiskt, här är min medicindosa. Eller dussen, ja, dosan. Vad säger du? Och dricka till oss sen. Ja, just. Så missar den här vågen helt enkelt. Nu ska jag dra upp den här.
Den har med 5 i halv 1 sen. När klockan är 5 i halv 1 sen, 12:25, då packar jag ner min dricka. Så nu är allting packat. Jag tar ut den här i handen bara. Ni får följa med mig. Faktiskt. Ni får glömde den här promenaden i alla fall. Glömde det. Och den här vågar jag med aggården att göra. Jag kommer till det tag sen. Sådär. Nu så. Det är måndag, så idag ska jag också göra det är också vi måste göra det är det, men det är också så här att jag ska också dricka te idag igen faktiskt, och med föräldrar den här gången. Så minst den här vågen helt enkelt och har det här sommar. Vi ses i sommar.